Det är dags för ännu en competitive match i Overwatch. Massage. Men det ska nog gå bra. Vi har Reinhardt. Jag är Soldier. Vi har två healers hoppas jag. Där är en som ska få strunk. Ta den. Hon är här inne och tuntar sig. Nu puttar vi. Kan vi få lite sköld, tack. Kan jag ta över den? Oh! Men det är den där jäveln är alltid på sidan! Ska vi ta den? Nu tar vi den. Såja! Nice! Okej, okay, vi är puttiga nu. Nu jävla puttar vi. My ultimate is almost ready. I need healing. De är alla uppe där i hålet. Okej, kan vi tar den där uppe. Vi tar den där först och främst. Oh! Nej, jag skulle ha healat. Oh! Tack. Tack så mycket, det var snällt. I'm not a young man anymore. Yes! Bra push. My ultimate is almost ready. Ja, det är bra. Thank you. My ultimate is charging. Consider yourself warned. I require healing. Nej men, du ska få healing, men du behöver inte healing. My ultimate is ready. Let's work together. My ultimate is ready. Ibland så behöver man bara stå och skjuta bakom hörn med Soldier. Åh, nu är de bosatt den här grisen! Yes, bra, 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 bra! För att de brukar gå ut bakom hörnen liksom. De brukar stå i stort klunga, så ibland är det bara att stå stilla och sikta. Åh, herregud! En drake i ryggen! Okej, vi behöver verkligen groupa upp nu, så vi tar hand av det här. Vi går här uppe, precis, min tanke. Ja, men inte där. Okej, vi går här. Så tar vi alla här uppe, ingen där. Okej, vi tar alla här nere. Det är ju värsta skölden här nu, så vi måste få ut den. Så peppra allt ni kan på den här. Där! Oh, wow, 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 wow! Okej, jag fick... Åh, oh, rocket barrage! Märkte inte det, jag måste se här. Justice rains from above, tre stycken. Nu kan vi pusha fram mer. Mission 8 at payload's not delivered itself. Move it. Oj oj oj, akta. Den där grisen tar vi lätt. Oj oj oj. Inte bra. Så, nu ska vi se om vi kan få in en snygg ult här. Vi måste komma bakifrån här för att de har ju värsta sköldarna jämt. Vi hoppar ner här. Nej, det gör vi inte alls. Det här kommer inte upp. Oh, hej gris! Hej Moira! Ska du dö där? Jag kan... Vi tar den nerifrån också. Vi kan springa in här. Oh, hej hej, din gamla bossa! Där ja! Oh, tack så mycket! De har sombra nu alltså. Okej, okay, jag har ulten. Det bästa är om vi kommer upp, så vi springer in här till höger här framme. Så klättrar vi upp där uppe. Och så ultar vi. Ja, vi kör nu. Much better. Nej, men det är ju någon där, det är ju mål! Hör du! Tack. Okej.
Jag tror jag är redo, då kör vi. Den tar vi. Så, tar vi den där. Åh oh, nej! Åh nej! Åh nej! Åh nej, åh nej, åh nej, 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 jävla sombra! Bort med skölden. Ja, det är bra. Det är nice, det här laget verkar veta att man ska skjuta på skölden. Ja, jag bara kom tillbaka. Man får heals av bilen för övrigt. Yes, bra skit! Var det någon där ens? Nej, det var ingen alls där. Okej, putta bilen. Ja, det är bra. Är det framme nu så är jag bak här. Jag och sen Jata puttar, känner ni. Bort med skölden. Nu sätter vi en liten heal här. Så, nice. Nej, nej. Oh, vi fick in den. Bra skit. Okej, nu ska vi bara se till så att vi kan försvara bilen. Och det här är svåra börjar. Det är lättare att pusha tycker jag än att försvara. Oh, okej, 13 sekunder kvar. Det här kommer bli intensivt. De kommer sätta upp en sköld här i början med en bastion tror jag. Bara för att kunna mörsa av alla oss. Okej, då kör vi in här. De trycker ut en Reinhardt. De har mig där uppe. Och en Pharah. Den ska vi skjuta sönder. Men först ska vi bort med den här skölden. Oh, en gris där uppe. Åh nej, kommer mig här och den där ska vi. Jag kan inte ens säga hela meningar. Det är så jävla intense gameplay. Wow. Åh nej, de hade bastion. I told you. Okej, jag tror att det är dags att vi där, vi tar en liten sombra. Hon har stark Uzi och hon kan hacka sönder bastion så han inte kan minigunna oss allihopa. Så det jag behöver göra är att dyka upp här bakifrån och sen ska vi se om vi kan hacka en jävel. Okej, det var inte bra. Där är bastion, vi måste mörda av han. Åh! Nej, de fick in den. Jävla skitbulla. Attans, okej. Det här är inte bra. Det som fungerar bra mot bastion, det är väl att frysa med mig. Att hacka med sombra. Ja, det är väl typ det. Okej, nu har jag en. Ni kan ju få bort deras sköldar plus bastion. Vilket vi ska göra nu, det här är perfekt tillfälle. Check this out, yow! BOW! Ja, det är väldigt schysst. Men hela vårt lag dog ju ändå. Fan också vad de trycker in det. Det var ju som i den förra kompmatchen. Alltid så här bara... Oh. Oh! Där hade jag tur. Åh nej, jag måste bak. De är alltid så upptryckta, det är så svårt att... Där är jag! Alright. Nu sitter han i turretläge igen här. Oj, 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 oj. Okej, hacka. Så, nice! Så ultar de med den där jäveln. Oj då. Come over here.
Åh, han får så mycket heals hela tiden, den där jäken. Åh. Feeling much better. Miss me? Åh, nej, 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 nej. Nej, det här är inte bra. Det här är absolut inte bra. Okej, okay. Nu gör vi så här. Kapow! Bort med sköldarna! Kan jag rädda laget? Ah! Kom igen! Sombra swap, ah, sure. Det är bara så att jag räddar hela laget hela tiden, men annars är det lugnt, eller hur, eller? Bara Bastion kvar. Bastion sprang ner här, eller? Han dog kanske helt. Okej. Okej, nice. Okej, det här är verkligen inte bra. Titta vad nära den är på den där. Jag tror vi måste springa runt här. Men du har Doomfist och du klagar på att jag måste byta. Det är alltid så. Det är alla andra som gör fel och inte en själv. Där ja! Snyggt! Nu kommer de ut med skölden här nere. Så det är bara bort med den. Har vi mig här i bakgrunden. Där! Nice! Det är bra att alla gick ner där. Så man bara kunde musha ner med hela skiten. Nu när Bastion inte sitter på bilen längre, då blir det svårt för dem att pusha fram, tror jag. Nej, du. Haha! Double kill! Där uppe sitter den lilla skiten. Nu ska du hoppa med grisen, jag känner inte att det gör så mycket skillnad faktiskt på dig. Oh Jesus. Okej, okay, de är rätt bra. Om jag får lite sköld här så kan vi köra. Sköld tack. Där ja. De är också sköld, de jävlarna. Oh nej, grisen. Oh bra, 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 bra. Nej, inte han, inte han, inte han. Nej, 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 inte han. Åh, helst av allt inte Bastion och heals. Fy fan vad bra det gick. Död till alla Omnix. Det var en bra push från deras sida. Okej. Okay. Kan de gå ner i tunneln? Kan jag ulta igen? Grisen. Grisen är viktigast nu, han är livsfarlig. Nu kör vi. Nej, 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 inte frysa, inte skjuta. Åh, nice heal. Woho! Scripple skrill. Så där du, filé. Åh, snyggt. Nu är de, jag tror att de är riktigt nervösa nu. Håller vi det här bara nu? 10 sekunder. Snälla, åh, vi måste pusha fram dem. Aj, nej, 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 nej. Yes, bra skit. Yes, fick vi den. Kom igen nu då. Ta grisen. Åh! Känns så jävla bra. Åh, fick vi en vinst nu. Victory! Det betyder att jag får tillbaka poängen som jag förlorade i förra. GG! Had fun!
Här du. Oj, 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 oj. Okej, det blev en bara. Men sen mördar han alla efteråt också. Vilken konstig sens han har. Quintrapook. Alltså, teabaggar. Oh shit, vad nice. Tack så mycket för skölden. Tack så mycket för den. Tack så mycket. Good teammate och så vidare. Och det andra laget, GG till alla heals. Så, nu ska vi se på poängen. Fick lite mer såna. Och vi hamnar på 2046. Oh yeah, baby boy.